Hej allihopa, det var Susanne här igen. Det här är en liten trevlig bonusvideo som jag tänkte göra nu. Och det är en ny sångvideo då. Och jag tänkte sjunga en låt från artisten Duffy. Låten heter Mercy. En del av er har nog säkert hört den, för den är inte särskilt ny. Så att, en del har säkert inte gjort det kanske. Men i alla fall. Men vi kör igång helt enkelt. The beat that takes them risk. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ba-ba-da-dum. I love you, but I'm gonna stay true. My mother's got me on my knees, I'm begging please, stop playing games. Don't know what this is, but you got me good, is that you would. I don't know what you do, but you do it when I'm under your spell. Got me begging you for mercy, why won't you release me? You got me begging you for mercy, why won't you release me? I said release me. You get it right, but there's something on the side. But you got to understand that again, to take me out of my hand. I do, don't know what this is, but you got me good, just like knew you would. Don't know what you do, but you do it when I'm under your spell. You kept me begging you for mercy, why won't you release me? You kept me begging you for mercy, why won't you release me? I said, better release me, yeah. I'm begging you for mercy, so why won't you release me? I'm begging you for mercy, mercy. You got me begging, you got me begging, you got me begging, mercy. Why won't you release me? I'm begging you for mercy, mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy, mercy, yeah, yeah. I'm begging you for mercy. I'm begging you for mercy. I'm begging you for mercy. I'm begging you for mercy, why won't you release me? Begging you for mercy, you get me begging, down on my knees, said you got me begging, begging you for mercy, you got me begging. Så där då. Och jag hoppas att ni tyckte om det där. I så fall, om ni gjorde det, så tryck tummen upp. Skulle jag bli jätteglad. Kommentera som vanligt här nere för vad ni tycker och så. Och gå gärna med i Resistansbad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och tryck på klockan som målar nere för, så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Det här var bara en extra video jag gjorde nu som sagt. Så vi syns förmodligen då igen, som jag sa i förra videon, på söndag nästa gång. Och jag vet inte än om det blir en livestream eller en ny video då. Men så missa inte det. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, gulliga, fina människor. Jag älskar er supermycket. Och glöm inte...
det blev det fel här. Och som vanligt så skriver jag i beskrivningen också då här nedanför vad jag heter på de andra tre sociala medier som ni kan följa mig om ni vill på. Musical.ly, Instagram och Snapchat. Det var allt jag hade för den här videon. Hoppas att ni får en fortsatt trevlig fredag och helg. Och jag hoppas att ni mår bra. Och så vi syns snart igen. Hej då!